Hälsningar från Sverige och Ösmo. Jag tänkte jag skulle skicka ett litet... Nej, inte skicka. Eller jo. Jag gör en video istället för att skicka ett mejl. Det var det jag tänkte säga. I alla fall. Jag har inte fixat håret på morgonen. Tänkte faktiskt att jag skulle gå upp och göra det nu. Sno lite hårprodukter från mamma. ja. Tänkte, jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Eller hur lång den här kommer att bli. Vi får se. Nu ska jag in i badrummet. Okej, det visade sig att mamma inte hade den hårprodukten jag ville ha. Jag ville ha sån här mos. Men mamma hade inte det. Så jag får köra på det jag faktiskt eget. Hårspray och... eller hårmist. Som det så fint heter. Från apoteket. Och hårgelé. Och se om det går bättre den här gången. Nu är mitt hår fixat. Jag vet inte om ni ser någon skillnad, men det är finare. Jag har lite hårspänneri och grejer för att det liksom krullade sig på ett sätt som jag inte vill att det skulle vara. Oj, hur mörkt det blev. Så, vad ska jag göra idag? Jag tänkte, jag kan, vad skriver man i ett mejl? Liksom, vad jag har gjort, vad jag ska göra. Vad jag har gjort. Jag har pratat med mamma, som tur är. Mamma har ju kontakter. Så att mamma har ringt och pratat. Eller, ja, mamma pratade med en som jobbar på Arbetsförmedlingen. Som jag ringde sen ringde. Så att jag har bestämt träff med henne på måndag. Så ska jag prata med henne och skriva in. Hon ska hjälpa mig och skriva in mig på Arbetsförmedlingen och så. Hoppas på att det går bra. Och sen har mamma pratat. Mamma har kontakt. Gud vad mörkt det blir. Jag ska inte bli fotograf i alla fall. Eller kamera. Kameraman. Tappade tråden. För klippa där kanske. Jag, ja just det, mamma har också pratat med en som jobbar på typ bemanningscentrum. Som de har inte såhär, ja i alla fall så att jag kan hoppa in som lite vikarie när de behöver hjälp på såhär äldreboenden och sånt. Så att, hoppas på det också. Kanske jag får lite jobb. Ja, jag väntar på att en kompis, klockan är nu snart 2, klockan är snart 22. Och jag väntar på att en kompis ska ringa, så ska vi gå ut, Tessan. Hon har träffat henne, blont, blockigt hår. Kanske filmar henne om hon vill vara med. Så att, ja, nej men vi ska ut och gå. Just det, håll dig till ämnet Anna. Det är så här, jag kan inte prata, jag har koncentrationssvårigheter när det gäller att prata, typ. ja. Jag håller ju även på att ta körkort. Yay! Nu. Jag har körlektioner måndagar och onsdagar. Klockan 7:35 på morgonen. Så jag går upp klockan 6. Men det är lugnt. För att du är liksom, det är typ så här, du är ute och kör så här efter morgontrafiken. Så det är inte jättemycket folk ute och kör. Det är rätt skönt. I onsdags så backade jag runt hörn. Det gick väldigt bra. Sa läraren i alla fall. Och eftersom att vi litar på våra lärare så tror jag att det gick bra. Ja, så jag kommer fortsätta. Jag kanske, om du tycker att det här är kul så kanske jag fortsätter med såna här små videobrev istället. Kan ju bli spännande. Jag lägger upp den på YouTube och sen länkar jag till dig. Du får... Ja, vi får se vart den här dagen leder. Vad jag filmar och vad jag gör. Okej, klockan är nu 2:20. Det blev lite senare. Men nu har Tessa ringt och vi ska gå ut på promenad. Ta med mig kameran. Se om jag ser något roligt. Här ska vi gå upp. Tessan erbjöd sig att filma när jag går upp. Det kommer bli roligt. Shoot, oj, sorry. Nej, det är inte. Fick jag med Tessan där lite grann? Ja.
hänger den här borta. Hänger en halsduk. Anna fick en halsduk på vägen. Nej, men det är så här första. Bröt om benet. Och en handduk som var med. Kan du torka svetten med den? Jag har gjort en annan video om Ösmo. Ja. Jag gillar att det är också så här, bara så här skog och stigar. Här. Och det här är också så här, så jag gillar hur jag porträtterar Ösmo. Småstaden Ösmo. Bara buskar och skog. Ösmo på internet, folk kommer tro att vi lever i skogen. Ja. Men det gör vi ju nästan. Ja, näring på. Vad är något? Det är våran vackra miljö. Ja, precis. Jag gillar alla frigolisbitar på mig här. Det är naturligt. Hälsosamt. Ja. Det här är ett ställe. Jag skulle inte förvåna om jag skulle hitta ett liv. Usch. Och här går vi. Ja. Nej. Oj. Där såg vi inte ut sist jag var här. Nej. Ett villaområde. Här ser du Annas tatuering också. Så, hemma igen efter våran vandring. Solen skiner. Jag tänkte bara att jag skulle visa min och Bosses tomatodling. Den här, väldigt vacker. Det är många tomater på den, men ingen är röd än så länge. Vi har lite jordgubbar också. Men det har inte kommit några. Vi hoppas på nästa år. Och där uppe syns inte riktigt. Men det sitter ett stort spindelnät. Här då. Går typ. Här då. Men det syns inte. Skitsamma. Anyway. Hej! Klockan är nu 6:30. Mesta dagen har gått. Jag har ätit middag. Mamma och Bossa har kommit hem. Jag har inte gjort så mycket annat, men den här dagen är nog rätt slut. Så att, ja, jag ska nog säga hej då. Skriva ett MVH för det här brevet. Och, eller mejligt, videomejligt. Så får du ha det så bra tills nästa gång. Du får hälsa hela familjen. Hello family! Lite vackert sådär. Och observera, om någon har gjort det. Armbandet har jag på mig. Hela dagen. Faktiskt. Så att, ja. Många pussar och kramar. Mwah! Från Ösmo och mig.